vet ni, här har ni en sån här mirakelkur. Som antingen gör en superstark, eller så blir man 60 år äldre. Vi hoppas på det bästa. Skål! Får vi vänta och se ett tag vad som händer. Åh, jävlar alltså. Den där jävla drinken. Jag gjorde ju för fan inte starkare. Jag blev ju för fan. Fan i mig. 98 år för fan. Benen viker sig. Jag har käppen här alltså. Annars hade jag inte kunnat gå någonstans.